Jo, det här är fan ta mig bra. Det här är succé alltså. Nej, jag i hemma. Men vad ska du sjunga? Ja, Ska du sjunga? Ja, en klok. Vem ska du sjunga med? Jag ska inte sjunga alls. Jag ska stryka. Men sjung fan där. Jag ska stryka. Ska du skrika i luckan? Jag ska skrika. Ja, det ska jag göra. Kan du veta? Har vi fått mat? Nej, vi har inte fått... Antiklokerna. Vänta att det var mat. Antiklokerna, alltså Vänta, vad gör du? Fan, antiklok. Filma mamma. Nej, titta på den feta jävlan som står där. Jag vet tyst på dig. Fan, skägg och grejer. Nej, skägg. Fan. Det är dumma han. Hallå, ska du väl... Alltså, det är duga. Fan, kan inte göra så. Fan, jag är ont alltså. Helvete. Hallå, eller? Nej, sluta. Jag dör fan ta mig. Ja, sätt där. Jag har ont här alltså. Ja, saftigt. Blott och drygt, ja. Ska ha jävligt drygt. Nej. Kan jag inte komma till luckan så jag kan skrika lite? Jag vill skrika. Hon ska säga, ja ni ska... Ta inte emot det. Jag tar för fan emot vad jag vill. Fantastiskt. Fan. Det är fan ta mig underbart. Hallå? Läs och lär. Vad står det? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte läst det. Nej, men det är min mammas reklam för hennes Ikväll. Ska jag fan inte lägga in den? Ikväll. Stig. Ola-la. Solen kommer. Och det här ska vi ge. Nej, det ska du inte ge. Inte? Nej, det ska du inte ge för det är för min mammas restaurang. Hej. Mamma. Tack ska du ha. Här ser vi pojkarnas. Ja, de får lämnas. Nej. Tack så mycket. Nu får du bli. Här är våra fisk. Idiot. Nej, han är bara störd. Alltså bara du med huvudet alltså. Ska vi stå här så vi kan käka eller? Aj. Jag ställer det här. Det hörs fan ta mig in.